Jag valde Radical för att det är en bra klass att börja med när man börjar med racingen och det går väldigt fort. Och ja, man lär sig mycket. Helt enkelt en bra startklass. Mitt mål är väl i framtiden att kunna köra en större klass utomlands och eventuellt kunna livnära sig på racingen. Men vi tar ett år i taget så får vi se. Inför ett race så går det väldigt mycket tid. Hela veckan innan racet och göra en setup på bilen och se så man har med allting. Så att bilen är i ordning helt enkelt och packa med tält och allting, alla verktyg och så här. Så det går i stort sett 7 dagar innan racet att få i ordning allting. Sponsorerna har varit till väldigt stor nytta och utan dem så hade vi inte kunnat genomföra det här. För det är så pass mycket pengar det handlar om, så jag är jäkligt tacksam och hoppas ni är med till nästa år också.